thank you, Father God. We believe you, Father God, that you are the healer. We believe you, Holy Father, that you restore the people's life, God. We believe, Holy Father, that you give the miracles to our friends and to us, Lord God. We thank you, Holy Father, that you bless every one of us, Holy God. And we pray, Holy Lord God, that you cleanse away our sins. We thank you, Holy Father God, that you touch every one of us right now. We welcome you, Holy Spirit, that you are the center of this meeting this afternoon. We thank you, Holy God, Father. We thank you for everything you have done in our lives, oh God. We believe, Holy Father, that you shade away our sickness in our body. And we thank you, Holy Father, that you open doors for us, Lord. That you open work to your people. And we thank you, Holy God, Father, for this wonderful afternoon, Lord. I thank you that you are with us, Lord. That you guide us, Lord. And I pray, Lord, the one will give the word. I will ask you, Holy Father God, that you will anoint him, Lord. Deliver the miracle word to him, O Lord Father, that can touch in the life of the people, Lord God. We thank you, Holy Jesus. We bless your name, Father. We honor you. We glorify your name. We thank you, Lord Jesus. Hallelujah. We bless you. We bless you. We thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. And let us welcome our speaker, Oscar. Jeg heter jo Oscar Grove, My name is Oscar Grove, og jeg kommer fra Danmark, and I'm from Denmark, men jeg er svensk i mit hjerte. but I'm Swedish in Og my det har jeg heart. været siden min ungdom. In my youth, Så når jeg tittar over til Sverige, då blir jeg så glad. so when I'm looking over to Sweden, I'd be so happy. Så derfor er jeg helt nøjd med at være her i dag. So I'm so happy to be here today. Og jeg har tænkt mig at prædike om en konge. And I will teaching and sharing about a king. Og det har jeg redan for længe siden studeret og planeret, at jeg nogle gange skulle prædike over det, som jeg prædiker i dag. I have prepared for a long time ago already this preaching. Og jeg vidste ikke, at palmsøndag, der skulle jeg være her for nogle veckor siden. And I was not knowing that for some weeks ago that I should be here exactly this Sunday, the Sunday of Men Palms. det er præcis palmsøndag i dag. That is the Sunday of Palms Og det today. handler om en konge. And it's talking about a king. Så om ikke Gud har planeret, at vi skal være sammen i dag og dele et budskab om en konge. So God already have a plan that we should be together here today and to sharing this message about the king. Jeg ved ikke, hvor mycket ni känner til Danmark, I don't know how much you know about Denmark, men vi har en filosof i Danmark. but we have a philosophic Han in heter Denmark. Kierkegaard. His name is Kierkegaard. Søren Kierkegaard. His name is Søren Kierkegaard. Og når man er sammen med mycket begåvade personer, And when you are together with some very intellectual people, då vill de inte ha en kontroversiell förkunnare. so will they not have some complicated preaching? Inte från trosrörelsen eller Not pingströrelsen. special about the Pentecostal or the Inte faith sådana movement. typer. Alltså. Not that type of preaching. De vill tala om Kierkegaard. What? För de vill ha en Kierkegaard-typ. Yeah, they like this more philosophic way to Ja, preach. så det är mycket mer. Han är inte så kontroversiell. That's not so complicated. Men jag lovar er att But I can promise you, Kierkegaard, han var
kontroversiel. But Kierkegaard, he was very controversial. Og det har de glemt. Det har de i Danmark glemt. Yeah, but people in Denmark have forget that. Jeg ved ikke, om I ved, kender I noget til Kierkegaard? Have some of you heard about Kierkegaard? Ja. We have one here. Og når jeg skal prædike til sådan højt begåvede mennesker i Danmark, då skal det være Kierkegaard som udgangspunkt. So when I'm preaching for people that are very intellectual, I all time take out from what Kierkegaard have says. Og då bliver jeg kontroversiel og upopulær iblandt. And it's not all time they still don't like what I say. Ved ni, hvad han sagde? One thing he say, Han sagde, det kristne budskab the message, the Christian message, er inte kristendom. into a Christianity, a religion. For kristen, det handler inte om dom. Så det är helt It's fel not att talking säga about kristendom. Christianity. In Swedish and Denmark is it's like the last word there is dom, and that in English is judgment. Ja, alla i Danmark talar om kristendom. Everyone talking about Christian judgment. Och det är inget med dom att göra. It's nothing about judgment to do. Och det sa Kierkegaard för länge sedan. And Kierkegaard said that for a long time ago. Ja, det med kristendom, It's not Christian judgment. det är en formalitet. That's only a tradition, Ett kyrkosystem, a church system. det saknar djupde. They're really missing the deepness Och innerlig, säger man det, innerlighet. and all the give all of you. Och det som vi samlas om idag, And what we are gathering about det today har djupet att göra. is talking about the deepness. Det är någon som säger att bara jag har en dopsbetyg, Some people say, so if I only have a baptized diploma, en papperslapp a papers, där jag har blivit döpt som liten, that I'm baptized as a little child, only I have that paper. då jag är inlämnad i kristendomen. So I am part of the Christianity, the Christian judgment. Vet ni vad Kierkegaard sa? Well, you know what Kierkegaard says? Det är inte så i Danmark där är det en klockare, han som ringer med klockan, han delar ut lappen när man har blivit döpt. Yeah. So in Denmark, when the bell ringer in the church, he is the one that giving out this paper that you are baptized. Men kanske han inte har stävat rätt. Han har inte lärt danska på rätt vis, och han But skriver maybe. fel ibland. But sometimes he may be right wrong. Så Kierkegaard han sa, problemet är And Kierkegaard says the problem is, vi gör kristna i det yttre, the problem is that we make Christian on the outside, men inte i sannhet. but not in truth. Det är lättast att bli kristen, It's easy to be Christian, men att bli kristen när jag inte är kristen, and to be Christian, to not be when you are not Christian. det är hur lätt som helst. That's easy. Men att bli kristen när jag är det, But to be Christian when I'm really is, det är sannheten. that is the truth. Och det är inte så lätt. And that is not so easy. För då ska jag liksom ta ett beslut. That time I need to take a decision. Och det handlar om det idag. And that is what Och- the message talk about Och det är today. Johannes evangeliet. And we will go to the book of John. Det handlar om kungen som vi ska And tala he's om talking idag. about the king. Det är kapitel 18 i Chapter Johannes 18 evangeliet. in the Och det epistle är of John. från vers 33 And verse 33. till 37 blir det. Verse 33 to 37. Då står det: Pilatus gick tillbaka in i residenset och lät kalla till sig Jesus och frågade: Så du är judarnas konung? Jesus svarade: Säger du detta av dig själv,
eller har andra sagt det om mig? Pilatus sade, jag är väl ingen jude. Dina landsmän och översteprästerna har överlämnat dig åt mig. Vad har du gjort? Jesus svarade, mitt rike hör inte till denna världen. Om mitt rike hörde till denna världen så hade mina följeslagare kämpat för att jag inte skulle bli utlämnad åt judarna. Men nu är mitt rike av annat slag. Pilatus frågade, du är alltså kung? Jesus svarade, du själv säger att jag är kung. Jag har fötts och kommit hit till världen för denna enda sak, att vittna för sanningen. Och den som hör till sanningen lyssnar till min röst. Pilate then went back inside the palace, summoned Jesus and asked him, are you the king of the Jews? Is that your own idea, Jesus asked, or did others talk to you about me? I am a Jew, Pilate replied. It was your people and your thief priest who handed you over to me. What is it you have done? Jesus said, my kingdom is not of this world. If it were, my servant will fight to prevent my arrest by the Jews. But now my kingdom is from another place. You are a king then, said Pilate. Jesus answered, you are right in saying, I am a king. In fact, for this reason I was born, and for this I come into the world to testify the truth. Everyone on the side of the truth, listen to me. Ja. Ja. Det handlar om en helt annorlunda kung, en helt annan kung än vi är vana att tänka. He's talking about a different type of king that we are usually used to. Men i Skandinavien, där har vi kungar. You know, here in Scandinavia we have kings, Men här är en helt annan kung. but here is another type of king. Jag vet inte hur ni känner er med känslor och sånt. I don't know how you feel about your feelings, Men jag känner mig som en prins. but I feel like a prince. Och jag vet ni har fått en prins här i Sverige nyligen. And I know that you have exactly get a new prince here in Sweden. Och han heter Oscar. And his name is Oscar. Och jag känner mig som en prins. And I feel like a prince too. För jag har nämligen med inlämnad i kungariket. Because I am a part of the kingdom. Och det är den eviga kung. The king of the eternity. Han var. He Och was. han är. And he is. Och han kommer. And he will be. Ja, och det är jag har något som heter, över mitt liv har jag något som heter kunglig nåd. And over my life I have royal grace. Jag har också kunglig lidande. Lidande. Kungligt lidande. And I can trust on the royalty. Därför jag ska känna mig liksom Jesus. Han fick också lida ibland. And you know, lidande. Ja. Kungligt lidande, tyvärr, så hör det med också. Yeah, the part of, you know, turbulence, turbulated to be a king. Men vet ni vad jag gör när jag ska evangelisera? But when I'm out and giving the gospel, då är jag kunglig evangelist. When I'm out, I am a royal evangelist. Jag presenterar Guds konungarike på jorden. And I presentate the kingdom of God on earth. Och vet ni hur jag känner mig idag när jag ser er och vi är tillsammans här? And you know how I feeling when I see you here today? Det är kunglig gemenskap. A royal fellowship. Ja. Och vet ni vad vi gör tillsammans? You know what we do together? Vi tjänar konungen. We are serving the king. Och det är kunglig tjänst. And we are in the royal servant. Och vet ni vad det ger alltihop när man lägger allt tillsammans? Man lägger tillsammans. When you are putting all this together, då blir det kungligt liv. And that's a royal life. Så jag känner mig privilegierad och so I really feel blessed. Jag är inte vem som helst, jag är prins. I'm not somebody only, I am a prince. Och jag vet inte hur ni känner er.
Ni I don't know how you kanske feel. tycker ni är invandrare i Maybe Sverige. you feel that you are a foreigner Nej, here in nej, Sweden. Ni är konungabarn. No, you are a Ja. child of the King. Ja. Så ni gör Hallelujah. en skillnad för landet Sverige. And you make a difference for Sweden. En kung som var och är och kommer att vara. En evig konung. He is the king, there was, and he is, the and he störst- will be. Den största Forever. konung någonsin. The greatest king ever. Ja. Och hur har vi blivit konungabarn? Hur har vi blivit det? But how have we been a child of God, Mm. of the king? Det vet vi här i påsken. We know that now about Hur vi the blir- time of Passover. För Jesus, How we Jesus be the child har frälst of, oss. of royal kind. Ja. Jag hinner inte med allt om I cannot konungen. I cannot take everything about the king today. Men jag har en hemsida på danska. But you can go to my ja. website and Och- read more. och om ni vill så kan ni få mitt kort när vi slutar här idag. And you can get my card so you know Och- where to go. Och ni kan göra Google translation And you can do a Google translation, även om det är danska. wherever it's in Danish. Och jag har skrivit om konungen hela veckan. And I have write about the king all the last week. Så det är inte henne idag, det kan ni läsa i So veckan som kommer. what I don't can take today, Det you finns- can read there. Det finns en artikel för alla påskdagarna. So it's one text for every day in the Passover. Men den konungen som vi presenterar idag, But the king we're talking about today, han har många namn. he have a name. Han heter Messias. His name is Messiah, Han heter Människosonen. the son of man. Han heter Jesus. Han heter Jesus. Han är frälsare. His name is the salvation. Om vi ska ha han lite mer judisk, då är han överste prästen. And he is the high priest. Och så kallar vi honom också konungen. And we call him for the king. Men inte en vanlig kung. But not Han- only our ordinary king. Konungarnas konung. He is the kings of kings. Herrenes herre. Lords of lord. Så han är större än Salomo. He is bigger than Solomon. Han är större än USAs president. He is bigger than the president of USA. Ja, men han är större än någon statsman. He is bigger than every man and Oh, authority listen. in the world today. Monarker, regeringschefer. Prime ministers, Han whatever. övergår allt. He is over all. Ibland så tror de statsmännen att de är så duktiga, de vet så mycket och de klarar sig. Sometimes this political person, they think Ja. they are so good De klarar hela världen. and they can fix the whole thing in the world. Men vad de inte vet, But what they don't know, ibland så är det konungen eller Gud i himlen som sitter och drar i tråden. but what they don't Ja. know, that God is there and control the whole situation. Och de tjänar Gud utan de vet det. And sometimes they serve God without knowing that. Ja. De vet inte They don't know it. att bakom allt det står Gud. Behind everything is För God. hans rike är ett evigt rike. For his kingdom is eternal. Och Gud har skapat himlen, han har skapat jorden. God have created heaven and earth. Han vet om allt som händer på jorden. He knows everything on earth. Och vill han göra något, And will he do something? då gör han det. So will he do it. Och det är ingen som kan hindra Gud i att göra det han vill. No one can stop what God have planned. Och därför kan vi lägga vårt liv i hans händer. Och vi vet That's Han- why we can put our life in his hand. att vi är trygga hos We, honom. we are relied and trustworthy in him. Jesus han sa att jag har fått all makt i himlen och på jorden. Jesus says, I have get all power in heaven and on earth. Ja, och den makten har han gett till oss. And that power he have give to us. Så vi är i hans tjänst på alla sätt. So we are in his service. Vi har In alla every resurserna place. vi har behov av. And we have all the resources. Både här i den synliga värld och i den osynliga värld.
both here in the visible world and invisible world. Då är det Jesus, konungen, som sitter på tronen. It's Jesus that's sitting on the throne. Han regerar redan nu, han ska regera också i framtiden. Här And på he, jorden. and he is the one is ruling today, Men and he han- will rule in the Han future. regerar. He rules. Ja. Vi ser det inte alltid, We don't see it all the time, men ändå är det en realitet. but it's the truth. Och vi kan alla tala med om att vi har upplevt något övernaturligt. And we can all sharing what we have experienced with Någon him. ingen begriper. Och jag And we can begriper det. all have Vi kan inte experience that förklara not det. everyone can understand. Men vi vet att det är Gud som är bakom. But we knows that God is Ja. behind. Amen. Och det blir mer och mer synligt också för många att det måste finnas något. And it's been more and more visible that is something for many people today. Det är någon som tror att det är ingen som intresserar sig för allt det som händer i kyrkan. Some people think that no one is interested in what's happening in the church today. Nej, kanske inte. Maybe not, Men de har inte upptäckt vad kyrka är. because they have not understand what church is. För de läser på nätet om Guds rike. But they're reading in the internet Och de är about s- the kingdom of De är God, så nyfikna. and they like to know more. De vill veta något. They like to know more and learning more. Men de tror att kyrka det är sånt tråkigt But they're thinking the church is something boring, och det handlar om dom. and it's talking about judgment. Och det är ju fel. But it's wrong. Och det ska vi göra. Vi ska ha gjort en skillnad. Vi ska ha gjort kyrkan till något annat än något need to- tråkigt. We och need to något med show dom. up that the church is something else, and judgment is something good, something nice, and something wonderful. Ja. Men här i världshistorien Here in the world's history, då fortsätter att se att mycket händer som vi inte förstår varför. there's so many things that happen that we don't really understand. Och vi lever i de sista dagarna. And we're living in the last days. Jag tror Jesus kommer snart. I really believe that Jesus is coming Och soon, då händer saker i världen and things will be happening in the world som gör oss maktlösa. that make that we don't know any way out. Men så ser vi hur Gud kommer och hjälper. And we will see how God coming and help. Ja. Och det upptäcker människorna också i världen. And people in the world will see that too. Så jag är nöjd. Jag tror att något kommer att hända snart. I'm very sure, I'm very pleased that something will happen soon. Men när vi talar om kung, då tror någon de förknippar en kung med ett slott. You know, when you're talking about a king, people are directly thinking about a castle. När en kung blir född, då handlar det om ett slott och något And if you are fint. born a king, you are is talking about, castles and big things. Vi har några ramar för en kung. Vad är en kung? Vi har våra. You know, we have make Mänskliga a uppfattningar. picture of what is a king. Men den kung vi talar om här, But our king we talk about, han blev född i Betlehem, he was born in i Bethlehem, en krubba. in a Ja, major, i ett fattigt ställe. a very poor place. Och han blev född av en okänd kvinna. And what? En okänd kvinna. And he was born by a Ja. virgin, Hon hette Maria. and her name was Maria. Ja, och så växte hon upp. Han växte upp Jesus i Nasaret. And Jesus growing up in Nazareth. En helt obetydlig stad. It's only a small little village. Hans jordiske pappa, han var hantverkare. And his earthly father was only a carpenter. Ingen att prata om. Det var bara så en vanlig historia om ett barn som blev född. There was a very ordinary family. Och det var konungarnas konung. And he was the king of kings. Ja. Allt var annorlunda med denna kung. Everything was different with this Det king. var svårt att fatta. It's hard to understand. Det kanske är svårt att fatta för oss. It's hard for us to understand. Men det var också svårt för dem i Israel att fatta det. And it was hard for the people in Israel to För understand de that. hade tänkt en konung.
Det måste ju vara något fint och något stort. They are thinking that, he's the king. There must be something big. There must be something nice. De visste ju om kung David och kung Salomo. And they knows the stories about King David and King Solomon. Så en konung blir väl inte född på sådana fattiga As a king is not born where it's very poor. omständigheter, va? The circumstances is so poor. Ja. Världens frälsare The salvation of the world blev född i Betlehem, was born in Bethlehem, växte upp i Nasaret. growing up in Nazareth. Ja. Men det But, var Guds son but there was the Son som of kom till God världen. come to earth, Den heliga ande stod bak. and the Holy Spirit was Ja. behind. Gud stod bak. God was behind, Och det var en kvinna som var ett redskap. and there was a woman that God used. Och det var en som var, han säger, jag vill ju vara pappa för denna lille nyfödda kung. And Joseph was willing to be the father. Ja. Och det har vi läst om i julen då. Då fick vi julbudskapet. Då läste vi om det. Om denna konung som blev född. We read about how this king was Och born. det är något annorlunda Det är Christmas. tankesätt som vi har för en kung. Men konungen, han blev korsfäst senare. i But påsken. this king, in the time of Han Passover, blev hängd på ett kors. he was crucified. Han tog alla våra synder. He take all our sins. Han gick i vårt ställe. He go in our place. Så det var ingen som anerkände honom som konung. Det var ingen som ville anerkänna honom som There konung. was no one that really could respect and accept him as a king. Judarna kunde inte se det var deras The Messias. Jewish could not see that he was the king, Men han var helig, but he was holy, syndafri, free from sin, men blev gjord till synd. but he was made to sin. Och det ska vi vara tacksamma för. And that shall we be very thankful for. Att han var villig att ge sitt liv för oss syndare. He was willing to give his life for us Så vi kunde bli heliga. so that we could be holy and sin-free. Och vet ni vad jag sa till Karl Ove här på väg hit? You know what I told Karl Ove on the way here? Jag sa till honom, jag är syndafri. I'm free from sin. Han sa inte att han hade ingen kommentar. And he have no commentary about that. Men ibland så säger folk, det är inte rätt, du är en stor syndare. Ibland så säger folk när jag säger sånt, jag är syndafri. Det är sometimes inte rätt. when you say that you are free from sin, Ja. some people will tell you, no, you're not free from Du sin. lyger. You are a liar. De känner mitt liv. Maybe they knows too well who I am. De vet allt jag har gjort från hela min barndom och fram till idag. Some they knows you from Som- everything you have do from your Du ska childhood. inte sitta här och skryta med att du är syndafri. So don't sit here and say they are free from sin. Men det var ju därför att Jesus gav sitt liv för mig. But- Tog alla mina synder. But Jesus, he gives his life for me and take all the sin, Då är jag väl syndafri. so that I am free from Och sin. du är fri från And synd. you are free from sin. Amen. Så jag inte skryter med något. It's not to boast myself, I say that. Min räddning det var korset. The cross is my salvation. Jesus han vann seger för mig på korset. And Jesus, he win the victory on the cross. Hela mitt liv har fått mening. Everything in my Ja. life have a purpose. Och han har helat mig ofta. And he have healed me many times. Både i min psyke och i min kropp har jag blivit helad. I have been healed in my head, in my Och jag, body. jag har blivit rensad i Jesu blod. I have been cleansed in the blood of Jesus. Bara Jesus har gjort det. Only Jesus have done Om that. inte han hade gjort det för mig, då hade jag varit förlorad. Have he don't do that for me? I have been lost. Men jag har inte fått någon dom. But I have not get judged. Jag har fått räddning och frälse.
I have been saved and salvation. Ja, så skal vi læse lidt i Johannes evangeliet kapitel 19, So let us continue here in the epistle of og så John, læser vi chapter vers, 19 vers 17 til vers and 25. verse 17. Chapter Han- 19 and verse han- 17. Ja, han bar selv sit kors ud til denne plads, som kaldes skallen. På hebræiska Golgata. Der korsfæstede de honom tillsammans med 2 andre, en på hver side med Jesus i midten. Pilatus havde også låtit skrive et anslag, som sattes op på korset, og der stod, Jesus fra Nazaret, judernes konung. Dette læstes af mange jøder, eftersom pladsen, der Jesus korsfæstes, lå straks udenfor staden, og teksten var på hebræiska, latin og grækiska. Men jødernes øverste præster sagde til Pilatus, skriv ikke jødernes konung, uden han selv har sagt, jeg er jødernes konung. Men Pilatus svarede, hvad jeg har skrivet, det har jeg skrivet. Soldaterne, som havde korsfæstet Jesus, tog hans klæder og delede op dem i 4 deler, en på hver soldat. De tog långskjorten, et enda men den havde ingen sømmer, uden var vævet i et enda stykke. De sagde derfor til hverandre, vi skär inte sønder den utan kaster låt om hvem som skal ha den. Ty skriftordet skulle opfyldes. De delede op mine klæder mellem sig og kastede låt om min klædnad. Carrying his own cross, he went out to the place of the skull, which in Aramaic called Golgotha. Here they crucified him, and with him 2 others, one on each side, and Jesus in the middle. Pilate had a notice prepared and fastened to the cross. It read, Jesus of Nazareth, the King of the Jews. Many of the Jews read this sign, and the place where Jesus was crucified was near the city. And the sign was written in Aramaic, Latin, and Greek. The chief priest of the Jews protested to Pilate, do not write the King of the Jews, but that this man claimed to be King of the Jews. Pilate answered, what I have written. When the soldiers crucified Jesus, they took his clothes, dividing them into 4 shares, one for each of them, with the undergarments remaining. This garment was seamless, woven in one piece from top to bottom. Let us not tear it, they say to one another. Let us decide by lot who will get it. This happened that what scripture might be fulfilled, which said, they divide my garment among them and cast lot for my clothing. So this is what the soldiers did. Ja, nu skal vi tale lidt om, hvem som var involveret i Jesu død. Here we will talk a little about who was involved in the death of Jesus. Vi har læst om Pilatus, We read about Pilate, men der var også andre, der var 2 brottslinger, som hængte på korset sammen med but Jesus. there was 2 thieves there too. Men hvad jeg tykker er en vigtig sag i beretningen om Jesus, hvad jeg tykker er en vigtig sag, What is very important about this story about Jesus. det var kvinnorna. There was the woman. Förra gången jag var här, det var också kvinnorna. The woman was there. De har alltså alltid stor betydelse. The woman have Bibeln. all time a very important place in the Bible. Man kan säga vad man vill om kvinnor. You can say what you will about the woman, but De ska vara underställda mannen and they shall be under the man, de ska vara så ödmjuka. and they shall be very humble. Och nu har vi jämställdhet. And today we talk about to be equal.
Men kvinnorna har haft stor betydelse också på Jesu tid. But all time, in the time of Jesus, the woman was important. Även om kulturen var helt annorlunda då. Maybe the culture was different that time. Det var 4 kvinnor som var inblandade. There was special 4 women that Ja. was involved. Det var Jesu egen mor. There was the mother of Jesus, Det var Jesu mors syster Salome. the sister of the mother of Jesus, the Och Salome. det var en som hette Maria Klopas, tror jag hon hette på svenska. And there was one, her name was Maria Clopas. Och så var det en Maria Magdala. Och så var det Maria Magdala. Och Jesu egen mor, hon var en speciell helig kvinna. And the mother of Jesus was very special För hon hade levt i renhet, because she have lived clean helt life från sin ungdom. all from her youth. Därför kunde Gud använda This henne was why God could use her som att föda Jesus. to giving birth to Jesus. Så var det en annan kvinna som hette Jesu mors syster. And the Salome. sister of the mother of Jesus, Ja, hon her var, name is Salome, hon var hustru till en Zebedeus and she was a wife of Zebedeus, som var far till Jakob och till Josef. and he was a father to Jacob and Joseph. Och traditionen säger att han var en exportör i Galileen. And the tradition says that he was exporting fish Så in det var Galilee. en ganska So he have a fin good ställning. business. He Ja, have a ja. good business, Han var känd i de höga kretsar. and he was involved in all the high level society. Och historien berättar att han hade egendomar i Jerusalem. And he have a land and a house in Jerusalem. Så Salome där, hon var gift in i överklassen. So Salome, belongs to the high class. Ja. Och sen var det en annan som hette Maria Klopas. Or Maria Clopas, Hon var en vanlig hemmafru. she was a ordinary home wife. Hon var gift med en okänd man. She was married with someone we don't know. Och det står i Bibeln han hette Klopas. Det står i Bibeln han hette Klopas. It's only say that his name was Clopas. Annars vet vi ingenting. No more about him. Så var det en annan kvinna. Hon hette Maria Magdala. Och så har vi another, the fourth one here is Maria Magdalene. Hon var före detta fallen kvinna. And she was a fallen woman. Hon hade varit prostituerad. And she had been prostitute. Och det säger man med bibelsk. En sköka säger de. I Bibeln står det en sköka, står det. Yeah, she was a prostitute. Ja. Och sen var det hon hade ett fruktansvärt And she have förflutande. a very bad history. Hon kan berätta saker som man tänker, And she really could tell stories that was really bad. oj då, för en kvinna. Men hon var också besatt av 7 onda andar. And she was controlled by 7 evil spirits. Hon hade mött Jesus helt She have met överväldigad. Jesus. Och hon var nästan den som var mest brände för Jesus. And she was really in fire for Jesus. Hon var den största syndaren nästan She was the greatest sinner i människors ögon. in the eyes of people. Men hon var den mest brinnande för Jesus. But she was so in fire for Jesus. Kan ni se vad är det för en konung vi har? Can you see what the king we have? Det är ingen skillnad på människor. It's no different between the people. Han har vunnit en förlåtelse och tillgivelse för alla människor. He have really win the forgiveness for everyone. Och någon av de värsta kanske Maybe for some of the most worst blir de one allra bästa. can be the best one. För de brinner mest för de har fått så mycket förlåtelse. Because Så de they have- är så tacksamma till Jesus. They have received so much forgiveness, so they Ja. are so thankful to Jesus. Därför älskar de så mycket. De har fått mycket förlåten. And they really love Jesus because they have been forgiven for so much. Ja. Sen har vi som jag alltid har sagt, människan, eller kvinnan är mänsklighetens moder. And woman is the human's mother. Om inte det har varit en kvinna på jorden, If there have not been a woman on earth, har det inte varit någon barn. there have not been any children. Därför Gud han sa, jag har skapat Adam. God created Adam, Det räcker inte. but that was not enough. Jag måste göra en kvinna också. I need to do a woman too. Annars då blir det ingen av, det blir ingen växt. And another time it cannot grow without her. Ser ni hur man och kvinna fungerar tillsammans?
You can see how man and woman work together. Ja. Och alltså, vi kan inte så gå i och bekämpa varandra. I kvinnorörelsen idag, då är det så att man får inte vara sams med en kvinna och en man får inte vara sams. De ska bekriga varandra lite. Yeah, this movement, woman movement today is, is fighting one another. But it's not that. Men vi ska ju jobba ihop, vi ska We shall work together. Man and fungera woman can work samman. together. Ja. Men kvinnoförtryck, det är orättvist. It's not right to push down the woman. Vi ska inte kalla kvinnor för de svaga. And we cannot call them for the weak one. Svaga könet. The weak one. Jag har sett många ledare och de har varit starka därför att frun hon har varit Many strong leaders, they have a strong wife en behind. verkligen strong kvinna, stark kvinna, annars hade mannen inte varit någonting alls. If they don't have a strong woman behind them, they don't have not been anything. William Booth, han var en stark personlig William Booth tjänare. was a very strong a servant of God. Men han var sjuk till halva tiden. But he was sick most part of the time. Men så tog fruen över. But the wife take over. Hon hade styrkan, vet du. She have the power. Och så är det. And so is that. En man utan kvinna, han är ganska förlorad. A man without the woman is lost. Det är en stöt för en man. It's strange for the man. Och det har Gud gjort att det är så. And God have make it that way. Bibeln presenterar kvinnor som modiga. And Bible talking about the woman as the strong one. De är inte svaga. They are not weak. Vet du vad som hände när Jesus blev korsfäst? You see what's happened when Jesus was crucified? Alla männen försvann. All the men run away. De hade gömt sig. They're hiding. Jesus blev korsfäst. De Jesus- rymde allihop. Jesus get crucified and they run, all of them. Nu vet jag inte vad de säger i Sverige, men i Danmark säger de tösedränge. säger de. Very Danish. Ja. De rymde. They run Ja. away, all the men. Mannen var så rädd så han skakade, han gömde sig. The man was so afraid. They De har were hämtat shaking. Jesus. Oh, they take Han, Jesus. han har blivit korsfästet. He have been crucified. Jag hoppas inte att det händer detsamma med mig då. We need to hide. De sprang iväg. They were so afraid that same things will happen to them. Men de 4 kvinnorna, But the 4 women, de satt vid korset. they're sitting there with Ja. a cross. Så dessa 4 kvinnor, de hade en symbolisk betydning. These 4 women, they have very symbolic understanding. Det är kvinnan som är orsaken till att något fortsätter. Det kan gå vidare. Because of the woman, that's giving the mold for Hon something to Hon continue. föder nästa generation. She giving birth to the next generation. Så Gud han har tänkt verkligen bra då han skapade kvinnan. God had really think before he create the woman. Det är familjens mamma. The mother of the family. Alla måste födas in i världen. Och alla män har en mamma. All need to be born into the world, and all men have a mother. Och vet ni vad? Hela mänskligheten måste gå till Jesu kors om de vill födas på nytt. And everyone need to come to the cross of Jesus to be born again. Enda vägen The only way till eviga livet to the eternal life och bli född på nytt. is to be born again. Korset, det är vägen till himlen. The cross is the way to Och det heaven. vill inte människan. And the human being don't like that. Vi vill hellre vara sån där kristna namn och inte gamla. We like only to be something Christian to name. För vi vill inte se oss som syndare som We ska don't like to see frälsas. ourselves as a sinner. Vi vill inte födas på nytt. We will not like to be born again. Vi vill inte erkänna, jag är en I will syndare. not repent, Men vi vill gärna vara med i en kyrka but we like to be in the church. och tro på kristendomen. And we like to believe on Christianity, Men vi the döm- Christian judgment. Vi dömer oss själva då. But we are judging self.
Jesus är vår frälsare. Jesus is our Och jag salvation. tror vi känner honom alla här idag. And I believe that every one of us knows him today. Men annars är det nu det gäller alltså. Vi måste födas på ny. We need to be born again. Ja. Så var det en man som en mäktig man som hette Pontius Pilatus. He was a Som vi pratade great man. His name was Pontius Han Pilatus. var guvernör, han hade en fin ställning. You know, he was the governor, Men han var så feg. but he was really Ja. feg. Jesus var en rättfärdig man. Feg, vad heter det? Feg? Feg, yeah. Coward, yeah. Ja. Men Jesus var rättfärdig. And Jesus was righteousness. Och så dömer honom. Så Pilatus dömer honom till döden. And Pilatus, you know, put Jesus to death Han because he vågar- was so afraid for the people Han what they vågade say. inte för folket. He was so afraid for what the people should say. Det finns politiker idag. There's so many. We have political De vågar inte leaders för today. folket. They are afraid because what the people should say. De gör saker därför de är fega. They are doing things because they are afraid Ja. for the people. Han visste Jesus var oskyldig. He knows that Jesus have nothing to blame. He was righteousness. Så räddade han sitt eget skinn. Han But- räddade sig själv där. But Tvätta händerna. he washed his hand. He stepped behind. Ja. Han såg Jesus på korset, He saw Jesus on the cross, men på distans. but on a distance. Människor ser Jesus på distans. Many people see Jesus on a distance. Han hade kallat honom judarnas konung. He called him for Han the var king of Jews. Han var profetisk. He was a prophet. Han var övertygad. He knows. Han visste mer än judarna visste. He knows more than what the Jewish Men people han var know. feg. But he was so Han tog afraid. inte emot Jesus. He could not receive Jesus. Det fanns religiösa bespottare. There was so many religion De people. stod på avstånd. They stand on a distance. Och de kom med dumma, vad heter And det, they come a lot of judgment. bemärkningar, säger man det? They Eller come with a lot of judgments Ja, and speak bespotta. about the situation. dåraktiga kommentarer. They're giving a bad commentaries. Och det var Israels religiösa ledare. And there was the religion leaders of De the s- people. Och det kunde de också ha gjort idag i vår kristendom. And that's a little the same in our Christianity, Ja, Christian judgment De today. gör samma sak. They are standing there doing the same thing today. Det betyder ingenting om Jesus dog eller inte dog. They're standing there and say there is no meaning about Jesus dead or not. De talar så idag. Someone talk like that today. Det är traditioner och ritualer som gäller. This is the tradition and the rituals is the important things. Det fanns också någon som bara gick förbi. And there was someone that only passed by. De var ute på en promenad. He was out taking a walk. De gick förbi, de såg Jesus på korset. They saw Jesus on the cross. Det var en ganska vanlig dag. It's an ordinary day. En fredag. It's like another Friday. Och Jesus hängde där And ofta. Jesus was there on the cross. Det hände ofta, någon hang på ett kors. So they look on that and they think, Så de gick what's so bara special with förbi. that? En vanlig dag. It's an ordinary day. Och någon skakade på huvudet. And maybe they are shaking their head. Och så såg vi att det var någon som stod och såg på också. So there was someone they are standing there and looking. Jag vet inte, vi hinner läsa Matteus. We can look here in Matthew. Vad heter det? Det 27 står det. Så kan vi läsa Matthew vers. 27, 39 vers. verse 39. Då kan vi läsa det. 39. Där står det: de som gick förbi smedade honom och skakade på huvudet. Står det. It says that was in
27 and 27 and 39. those who passed by hurled insults at him and shaking their heads. Sen var det passiva åskådare. There was someone only don't do anything, only standing there and look. De kunde inte ta något beslut. They could not take any decision. Har vi inte samma personer idag, samma människor idag? Have we På not samma the sätt? same type of people today? Ja, vi är på samma sätt. Inget har ändrat sig. Nothing have changed. Om vi går till kyrkan när det är jul och påsk. Or we go to the church when it's Christmas, when it's Passover, Och så hör vi evangeliet. Det and we hear the passerar gospel precis genom öronen. and go in there and out there. Ja. Samma människor som på Jesu tid. Same type of people like in the time of Jesus. Någon var upptagna med Jesu kläder. Some of them was so occupied about the clothes of Jesus. Och när man är död så har man ingen användning för kläder. So when you are dead, you have no use Så for the clothes anymore. Vi kan ju lika gärna dela dem emellan oss. So let us divide his clothes between us. Det brukar man göra när någon dör. Och sen, hur mycket har jag ärvt? So Finns when det några someone, pengar? you know, when someone dying, you will looking what have I get something? Can I get Precis samma something? sak idag. It's the same thing today. Och syskonen de börjar brytas med And varandra. sisters and brothers, they start to fight one another. Så några av soldaterna, de var så engagerade. And these soldiers, they was so occupied with this Allt det som Jesus ägde. to take what Jesus had. Det kan vi dela mellan oss. To let us share this, what Jesus had. Vi bryr oss inte så mycket om mannen. We don't care about the man. Det spelar ingen roll med Jesus, han dör. We don't care, he Men is han hade dying. några fina kläder. But he had very nice clothes. Ja. Kanske han hade precis fin kostym. Maybe he have a very nice clothes. Han var kanske inte fattig. He was maybe not so poor. Vem vet, det kanske är en troslöfteoffer som har gett honom fina kläder. Maybe someone that was rich that have given him very nice clothes. Någon tror att Jesus han var ganska fattig för han gick på landsvägen. Some people think that Jesus was so poor because he was walking. Han kanske hade vänner som hjälpte honom och sa du tjänar Gud så du ska ha bra liv. But So- maybe he so- have friends that give him nice things. Så vi ger dig en fin kostym. We give you the nicest clothes. Men nu var Jesus död. And now what Jesus did, Så kan vi dela kläderna emellan oss. so let us only share his clothes. De ville äga det som hörde Jesus till, They like to get what belongs to Jesus, men de glömde Jesus. but they forgot Jesus. Men de 4 kvinnorna, det ska vi But the avsluta 4 med women, här. De var helt annorlunda. they was different. Ja, de var helt annorlunda. De var så upptagna med Jesus. He was focused on Jesus. Ja, They was focused on him. Jesu mor, den heliga kvinnan. Jesus' mother, the holy woman, Hon hade fött Jesus. she had given birth to Jesus. Hon var upptagen med Jesus. She was really focused on him. Jag tror hon gråt. She was crying. Och överklasskvinnan, And Salome. the overclass woman Hon Salome, var också upptagen med Jesus. she was busy with Jesus too. Och den vanliga hemmafru, Klopas fru. And Clopas, Yeah. the home wife, she was busy too. Och den tidigare prostituerade från Magdala, hon var också upptagen med Jesus. And the earlier prostitute from Magdala, she Och was så busy ska with det vara. Jesus. Så ska det vara. And that's the way they should Vi be. har alla behov av Jesus. We need to be focused on Och Jesu him. kors, We all need the cross of det var vår Jesus. räddning. That's the only salvation for På us. Jesu kors raderas vårt förflutna. On his cross are everything taken Alla away våra from us. synder. All our sins are taken Också away. alla våra sjukdomar. All our sickness. Alla våra problem vi har. All our problems. Jesus han har segrat. He win a victory on the Och cross. något nytt börjar. And something new was starting. Ja, vi blir födda på nytt när vi böjer oss vid korset. When we bound our knees on the cross, Ta something emot new is starting. Jesu, And receive Jesus. Jesu liv, det liv som Jesus han har vunnit för till oss. Då börjar något nytt.
So when we receive what Jesus has done for us, something new is starting. Og har vi ikke oplevet syndernes forlåtelse, And have we don't really get the forgiveness of sin, så kan korset blive en realitet. so can For the us. cross be a reality in your life. Men vi måste ta ställning til korset. We need to take stand for the cross. Vi måste ta ställning for Jesus. We need to take stand for Jesus. Det er en lampa som lyser for os. That's a lamp is lighting for us. Der er lys i korset There's the and it's lighting the cross på et mørkt sted. on a dark place. Amen. Men der findes ingen skillnad. And it's no different Hvem, about anyone, hvem som helst. everyone. Og de 4 kvinnorna And these 4 women er et eksempel. is an example. Det spiller ingen rolle, It's no different hvor jeg er her i verden. what I am here in the world. Hvem som helst, som vender sig Anybody, til korset, anybody, it's coming to the cross, bliver et Guds barn. will be the child of God. Er det ikke en fantastisk kone? Are they not wonderful? En helt annorlunda kone. This is a very different king. Han hade det inte bara trevligt på ett slott. He don't only have it nice on a castle, Han ändrade världshistorien. but he was changing the world history. Och så får pastoren klara efter mötet. Och jag säger amen. Amen. Thank you. Thank you so much, Oscar. Hallelujah. So from now on, we need to say Prince Oscar. Hallelujah. Praise God. Oh, wow. We have a different king. Hallelujah. That's so wonderful. Oh. And that's the time of Passover. We remember him. We remember what he have done for us. Praise God. Are you here today and you don't really feel that you have Jesus in your heart? It's time for you to really say, Jesus, come into my heart. Fill me. Forgive me for what I have done. Because it's so important that we take stand. Don't only stand on a distance and looking on the Christian and think, oh, they look happy. They have a good life. But you know, you can be happy. You can have the good life to receive Jesus Christ as your Lord of Lord in your life. And let you be changed totally from inside and out. Don't take a Christianity on your outside and feel good in the church. No, be changed on your inside. Amen. And that is only on the cross. You will be changed. Amen. When you bind down your knees, the foot of the cross, is the time your life be changed totally. Praise God. So where you're sitting right now, where you follow, you know, you can pray together with me. Amen. Thank you, Jesus, that I can come to you and I will give my life fully out to you right now. And I thank you for that. You are forgiving me from my sins. You are forgiving me for what I have doing wrong. And I thank you for that. I can starting a new life together with you from this day off in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Hallelujah. And if you have prayed this prayer for the first time, you need to speak with some of us after and talk with us. Take contact with us and you know, and we will help you. We are many here to help you to really start your new life with Jesus Christ. Amen. Praise God. Hallelujah. We will ending the meeting here now and we will worship, have us singing little together and have a good time. Amen. Because I believe that you have been touched by this message today, and only let this message go deep into your heart and fill your heart with what this message about the King is. Amen. Praise God. And you are a royal because you are the child of God. You are royal. You are part of His kingdom. Amen. Hallelujah.
Oh, praise God. We don't need to run and hide. We can stand for him. Amen. Praise God. Hallelujah. So we meet here again next Sunday, same time, same place. And on Tuesday this coming week, we have a prayer meeting in First Love. So you are so welcome. But let us end here and we sing, stand up and worship him with all your heart. Amen. Praise God.